Det är ett decibelmätare, buggmätare. Som används både i industri och på restaurang och nattklubbar. För den bruksanvisningen. Det är en snygg gitarr. För med batteri. Den har flera olika mätområden. Den har följer med en sån här vindskydd ifall man mäter utomhus. Det är en riktigt bra mikrofon som sitter inbyggd i den. Den här skyddsplasten tar man av när man ska mäta. Och här på av. Man måste sätta i batteriet först för att få med. Ett 9-volts batteri. Och här är de olika reglagen. Olika mätområden. Belysning på displayen. På och av. Och de andra grejerna har jag faktiskt inte läst igen. Jo, man kan ha olika typer av, förutom olika mätområden så kan man ha olika mätpunkter också. Så att man mäter genomsnitt eller att man håller högsta nivån och sådär. Så att det finns att man, det finns flera olika sätt att använda den på. Många olika sidor. Man kan tydligen kalibrera alltså. Och den kör från 30 decibel till 130 decibel. Och den går i 0,1 decibel steg på en fyrsiffrig display. Och det är vägda ljudnivåer som man kan välja. A eller C. Den här alla specifikationer. 31 Hz till 8000 Hz. Det räcker ju. Det är en halvtums elektrett kondensatormikrofon. Så det är riktigt olika mätområden, 30-100, 60-130. Och en och en halv decibels precision. Så man kan sätta in på snabb eller långsam respons. Syns det overrange. Så där finns förklaringen på alla knapparna. Det var den det. Och vad hette den då? Den hette väl någonting va? Såg ingenting. Står ingenting. Kanske står på mätapparaten. Nej, ingenting. Här stoppar man för i batteriet. Och man kan även montera den på stativ. Det finns ett fäste där som man kan sätta fast där. Det var den där.